Att vara handläggare på en förvaltningsrätt, som jag är, det innebär att man förbereder olika mål. De allra flesta handläggarna är jurister, men man kan också ha en helt annan bakgrund. Att förbereda mål innebär flera olika uppgifter. Det är till exempel jag som har hand om skriftväxlingen mellan parterna, så att alla får ta del av varandras synpunkter och att allt viktigt kommer fram i målet. Det är också till mig eller kansliet som parterna vänder sig i första hand om deras frågor. Och så gör jag rättsutredning. Alltså, jag tar reda på vilka lagar som gäller i ett visst fall och hur man har dömt tidigare i liknande mål. När ett mål ska dömas samlas rätten och det är jag som redogör för fakta i målet. Därefter överlägger rätten och beslutar hur de ska döma.